Hej och välkommen discgolfvänner till individuella SM 2021. Det här är runda 5, finalrundan spelas på Alvikens discgolfbana i Västervik. Och vi ser fram emot frontnian. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Carl-Johan Sandberg. Ja. Och här har vi spelarna Anders Svärd från Västervik, Elias Landfors, Örebro, Jonas Sällblad, även han Västervik och Linus Karlsson från Borås. Ja. Tre av dem såg vi under fjärde rundan. Elias är ny. Och här har vi ställningen då. Linus Karlsson, 23 under. Inte mycket att göra åt den mannen. Nej, det blir svårt att ta igen det där för Jonas, tror jag. Eller ja, Anders. Eller Anders. Vi har ju en kamp där om tredje platsen mellan Jonas Sällblad och Anders Svärd som kan vara intressant att se fram emot. I alla fall hål 1, 72 meter, par 3. Ja. Lätt högersväng och ett trippelmando. Målet. Yes. Mm. Oj, vad det kan ställa till. Tycker jag. Ja. Det ser inte ut att vara superstort heller. Nej, det är typiskt ett sånt där som riktigt kan mässa med huvudet för en. Ja. Vi ser Linus börja i alla fall. Och här ser ju bra ut. Det blev bra också. Riktigt det var bra. 6 meter kanske, typ. Något sånt. Mm-hmm. Jonas. Oj, fint. Ja. Någon meter till. Yes. Ska vi Anders. Kom då. Vad fint det är också. Oj. Ja. Han visar att här finns det. Jo. Så är Elias Landfors. Vi ska väl tillägga att det som är lite intressant under vår produktion är runda 4. Där hade vi Niklas Gredemyr, Örebro. Ja. Runda 2, Max Rigitnik, Örebro. Och nu Elias Landfors från Örebro. Ja, det är lite spännande. Tre olika örebroare i... Ja, bra kastare, alla tre. Eller spelare ska jag väl säga. Definitivt. Och bättre väder ser det ut som också. Ja. Vad bra. Bra start från Elias Landfors. Ja. Vad glad han ser ut, tycker jag. Ja, jag vet inte. Ja, men vi vet ju om att han är duktig. Han har ju lite krav på sig själv också. Det har han. Mm. Ja, i alla fall en smakstart. Jonas också. Ja. Undrar om pressen ökar på dem som får kasta efter i, även om de kommer närmare. Inte så mycket kanske på Linus. Och definitivt inte på Anders med tanke på hur nära han är. Nej. Vilken start. Vi får ett star frame. Ja. Mm. Och det är ju inte mycket eller ändrar ju ingenting i totalscore i alla fall. Nej, det gör det ju inte. Men fint spel av spelarna. Ja, vad häftigt att se. Bra inledning på finalrundan här från Västervik. Hål 2, 81 meter, par 3. Ja, tajt trädkorridor hela vägen. Rak. Ja. Det är främre 10 jag ser, 3 meter från korg. Nej, 36 meter. Ja. Överdrev lite. Ja, jag tycker det är bra med 3-10 placeringar faktiskt. Det är att man kan spela hålet på olika sätt. Kanske inte för de här som kan kasta dem, men på andra dödliga. På tal om att kunna kasta så... Ja. Parkerad. Yes. Jonas. Ser ut att få lite nos upp och går långt till och med. Nej, vad snyggt. Det är ju... Missar inte med många decimeter där inte. Nej. Nej. Anders. Knotur. Han går ju alldeles sökt. Ja. Elias här då.
Ja. Ja, ser ut att vara hyfsat smalt faktiskt där framme. Det är det. Men det är inte hål 11 i Brickeberg hål 11 i Brickeberg smalt. Nej. Är det väl inte, va? Nej, det är det inte, men men det är en bit fram till själva öppningen här också, så att och för er som inte vet vad hål 11 i Brickeberg är för någonting, det är bara 50 meter och är det 2 meter. Ja. Och där börjar ju träden. OMG kan jag säga. Åh, vad fint. Ja, det där är snyggt. Och inte långt i kort. Nej. Vilket kast. Ja, vad bra räddat där. Det var det. Ja, se här. För Elias, han ser ut att ha en ganska okej väg fram. Ja. Och för er som inte har varit i Örebro, åk dit. Passa på att spela Brickebergbanan. Den är kul. Det är den. Jag tycker verkligen inte man ska missa Brickeberg när man åker till Örebro. Nej. Även om de håller på att bygga om den. Nu är det någon skola som bygger ut och så vidare. Okej. Okay. Oh. Är det hans tredje? Ja. Kom igen. Nej, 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 nej. Var det hans tredje? Ja, det ska väl vara hans tredje. Ja, vi får se. Ja. Snyggt. Ja. Döende lövet levererar. Och idag har vi med lite publik. Entourage. Ja, ett galleri. Så vi ska vi se. Anders här då. Ja, bra. Mm. Och det här är kom igen. Nej. Om jag ska vara ärlig så vet jag inte hur många kast han har gjort. Han har gjort 4 kast just. Det där var fjärde kastet. Måste han inte gått OB då? Nej. Det är jag som läser kartan fel alltså. Kanske inte ens fanns en OB. Jag tror inte det finns ett OB på den här. Nej. Ja, ni hör ju hur det kan snurra till sig lite grann då. Ja, hur som helst. Elias Landfors drar på sig en dubbelbogey. Ja. Mm. Jonas gör ett litet ryck från Anders. Linus rycker inte alls. Han bara behåller ledningen. Hål 3. 280 meter par 5. Ja. Här är åter skog och tajt. Ja. Sjön är OB. Men ja, vi kan nog glimta sjön. Står inte OB idag. Där så jag tror inte det. Skojar med det, fattar du väl. Stod ju det? Ja. Okej. Okay. Det jag säger, jag läser inte kartorna. Kanske ska börja göra det. Törnar över och lite höger. Ta stopp någonstans. Ja. Mm. Oj, nu skymte jag en spotter. Eller en åskådare kanske. Här har vi Jonas. Oj. Oh. Träd. Ja. Han behöver ju inte fortsätta med det han sysslar med under runda 4. Nej, jag hoppas verkligen att han inte hamnar i den. Trallen. Trallen. Anders ser snällare kick. Ja. Den disken ser ut att ligga öppet i alla fall mot korg. Ja, det gör den. Mm. Elias. Nej, disken törnar över och går höger. Ja. Han har ju ett duktigt tryck. Det Elias Landfors. Ja, det har vi ju sett. Vi har filmat honom några gånger också då. Och vi vet ju att den mannen, han kan ju trycka på disken ordentligt. Jo, det vet han. Oj, vilket fin kast från Jonas ser ut att vara. Håller tyvärr inte lin helt och hållet. Vart den landade vet vi inte riktigt, men fint. Det här är Linus andra. Ja.
Ja, han ville att de skulle gå till vänster. Ja. Hjälpa gärna till. Och det, han fick ju en liten kick vänster. Ja. Där har vi Anders, men det ser inte ut att komma så långt. Nej. Ja, skönt med ett bättre väder här under finalrundan. Och det gör ju då att discgolfpubliken kommer ut också. Ja. Såklart. Det är inte speciellt många som vill vara ute i ett sånt väder som det var dagen innan. Under runda 3 och 4. Nej, då är det bara de allra mest hardcore fansen som går runt i regn, i regnställ och paraply. Ja, med paraply, ja. Mm. Oh, vad fint. Kom igen, håll linjen. Nej, ja, den höll ju linjen, men det var Jonas, va? Ja. Den tog i trä. Ja. Mm. Vi ser vart det här bär hän. Ja. Samma träd som Jonas disk tog i, men det här är en bättre reaktion. Ja, verkligen. Får ju ändå med sig kicken så att säga, ja, istället precis. För att ta tvärstopp, ja. Ja. Mm. Linus. Går högt. Stålar ut. Publiken får ducka. Ja, men det är bra, bra för dem att få lite värme. Ja. Eller hur? Stå där och stå. Ja, det kan man ju inte hålla på med. Ja, tydligen inte. Här har vi Elias. Vilket kast är det här? Tredje. Okej. Okay. Nej. Ja, han försökte få ut disken på fairway helt enkelt. Ja, han försöker ju bara spela ut den där och... Det här blir fjärde. Så. Ja, där lyckas han väl i princip komma ut på fairway. Mm. Ja, 280 meter skogsbana, det är långt. Ja. Och det här är väl Jonas... Jag tror att det är hans femte, va? Ja, jag har ingen aning, jag tappar räkningen. Det är så mycket kast så att... Ja. Mycket kast och litet papper. Ja, men så är det. Ja, visst är det där. Det ser ut som jag ritar gärdsgårdsstaket nästan. Ja. Oj, vad fint. Tvärstopp. Vart har vi korgen? Ja då. Ja, hade det inte varit för den lilla vad man nu än kallar den grejen som var i marken. Ja, jag tror det var en rot eller något som tog. Ja, rot. Precis. Ja, där har vi Anders. Fint kast. Ja, det är ju snyggt det också. Ja. Kanske du önskar lite mer tryck på det här kastet då. Men ja, den höll ju linjen hur vackert som helst. Kom igen nu, Elias. Ja, verkligen. Nu ska vi få se. Nej. Tyvärr, alltså disken går ju för mycket till höger. Ja. Antagligen så grensurfar den också. Och det gör ju att den inte kan få fejden tillbaka. Sen var det ju massor i vägen. Ja. Ja, synd. Men det är ett tufft hål. Ja, verkligen. Det här är ju... Oh, Jonas gör det ju hur bra som helst. Ja. Ja, nej men det är ju... När man har den här kalibern på spelare och det fortfarande börjar braka iväg med kast, då förstår man ju att det här är... Ingenting för dig och mig. Jo, vi får bara räkna plus eller gånger 2 på paret så blir det bra. Ja, det skulle jag nöja mig med. Ja. Elias för en lång putt utanför cirkeln ser det ut att vara också. Ja. Kom igen. Nej, ribba ut. Ja, vad synd. Såg så fint ut. Ja, det gjorde det. Och det här är Linus.
Tror att det är hans femte. Mm. Nej. Såg lite vek ut den potten faktiskt. Ja. För den fejdade ju ganska tidigt. Ja, det gjorde den. Kom igen, Jonas. Det går inte att se. Drog han på sig en... ja, en gist och det skulle vara... Tror att det är hans åttonde kast, men den är ändå... Eller sjunde. Ja. Ja, sjunde har du rätt. Men jag håller med dig där, för att det är... Du drar ju lite streck, det gör ju inte jag riktigt. Jag försöker hålla koll på det, men... Ja, inte lätt. Jag tror Elias däremot, han... Fick med sig en åtta. Och Anders står i vattnet. Ja. Det gör man inte för discgolfen. Ja. Jag hoppas att han har täta och bra skor. Han får hjälp med att hämta disken i alla fall. Det var snällt. Ja. Mm-hmm. Något ska man ha kadden till. Ja, förutom menar du att släppa runt under bägen. Ja. Och säkert är full smetad med diskar. Ja, inget lätt hål för några av spelarna. Elias då en trippel. Ännu ett över till och med. Jonas Hellblad. Han bjuder in Anders nu i kampen om tredjeplatsen i alla fall. Ja. Mm. Vi är framme vid hål 4. 85 meter par 3. Ja, svänger lite vänster och vi har OB på högersidan. Ja. Vid stenmuren och i sjön. Ja, där har vi sjön igen. Vi är inte riktigt säkra på vart den är, men nej, den finns där tydligen. Ja. Och nu läste jag kartan. Ja. I alla fall. Framsteg görs. Linus är den som kastar ut först. Det ser bra ut. Ja. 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 Det kan man säga. Ja, helt fantastiskt att se. Parkerad igen. Anders. Ja, det jobbiga kan jag tänka. Tycker jag ibland att man lite för... Vilket kast. Ja, det är snyggt. Ja, vadå? Att man lite förväntar sig när Linus kastar att det ska vara så där liksom. Ja, han är säker. Jonas här går brett höger och får... Jag tänkte säga att han inte fick någon hjälp av den där busken där, men... ja, görbart för honom. Vi har ju sett honom få disken att fladdra i ett antal gånger från det avståndet, så att... Ja. Absolut. Ska vi se Elias då. Han behöver ha lite revansch nu, tycker jag. Ja, han behöver ju komma igång. Ja. Igen. Ja, börjar ju så bra. Hål 2 och 3. På de två hålen har han gått 5 över. Ja. Det är inte kul. Nej. Nej. Han är duktig, det vet vi om. Ja, så att jag tycker inte att de här resultaten speglar honom som discgolfare. Nej, det gör det inte. Ja, där är det nära också. Synd, ja. Det är marginellt. Eller på marginalen ska man väl säga då. Ja, är vi Jonas, såklart. Ja. Mm. Ja då, det här ska han ju sätta. Den gode Anders Svärd. Ja, det gör han också. Snyggt spelat. Mm. Ja, men par på Elias i alla fall. Ja. Det är ändå skönt att vara tillbaka på parspåret. Här har vi 3 birdies. Fortsatt jämt mellan Anders och Jonas. Ja. Linus, han kan ju defilera i mål. Ja, det... Han är ju duktig, 13 före. Hål 5, 173 meter, par 4. Ja, vi har ju en bit där vi måste över först innan vi får landa disken. Mm-hmm. Och sen har vi en OB på vänstersidan. Ja, OB. Ja. Får inte kasta superkort heller. Nej. Nej. Jag tror det är väl muren vi ser här framme som är gränsen, tror jag. Ja, det är det. Och det är ju inte... Ja, och där vid muren står ju ändå 2 träd som ser hyfsat tajt ut. Ja, och här vet vi ju, det kickade ju väl Linus första rundan och gick OB här, va? Tredje rundan. Eller tredje rundan, förlåt. Ja, jag vet. Våran första runda, jag förstår. Mm. Ja, det gjorde han. Så det gör han inte nu. Så att, nej.
Men å andra sidan, den när undan regnade ju något ordentligt också. Ja, den var bedrövlig. Yep. Den tog för övrigt nästan fyra timmar, eller drygt fyra timmar att spela klart. Ja, precis. Oj, vilket kast från Anders. Jaga mig här. Lasermannen. Ja. Ja, vilket snyggt kast. Det där är riktigt bra. Jaha. Ska vi se Jonas här då. Västervik. Discgolf. Ja då. Ja, den där är bra. Ja. Får stå torrskod också, det är bra. Mm. Ja, det finns en hel del duktiga vattenpölar på fairway och det är inte... De vill man inte vara i riktigt med disken. Nej. Man vill ju inte stå där heller för den delen. Oh. Kom igen. På tal om det med att stå i vattenpölar. Ja. Ja. Mm-hmm. Här ser vi att han väljer att flytta bak. Får man lägga till ett kast då? Pliktat? Nej, utan är det tillfälligt vatten får du flytta bak så långt du vill i linje från korg. Okej. Okay. Oj. Ja, här ser vi. Ja. Och en Spikeiser, eller? Yes. Det vet vi om. Det kan han ju kasta. Ja. Månen, tur i tur. Med Elias Landfors. Han får ringa Elon Musk, tror jag, erbjuda sina tjänster. Ja. Alternativt den andra, det var Jeff Bezos. Ja, ja, precis. Det kunde ju vara bra sponsorer. Ja, det kan det också vara. Ja. Se Linus här då. Också bra tryck i armen. Yes. Landar väl lite. Off jämfört med Elias. Men jag tror att ändå är ett helt okej läge han hamnar i. Ja. Och Jonas går och checkar läget. Nej. Jag tänkte säga vilken känsla där, men sen så grenar. Ja. Grensurfa, det vet vi, det är inte ofta inte så bra. Det är väldigt sällan man tjänar på det. Ja. Nej, inte värst. Här ser vi Anders läge, det är ju inte dåligt. Han skapar det från första från utkastet. Ja, precis. Det är så att kom igen. Nej. Ja, oh, men annars, riktningen, ja, helt suverän. Ja, bra. Linus får ägna sig åt scramble-spel. Ja. Men det kan han. Oj, där har vi korgen också. Så att, så tokigt vart det inte. Bra. Nej. Försök. Definitivt. Elias. Kom igen nu då. Oh, så nära. Ja. Oh. Frustration. Måste det ju vara. Ja, det är så nära. För det är inte första gången han är så nära att sätta disken heller. Nej. Det känns lite grann som man precis hamnar utanför komfortzon med sina, ja, för första putten, eller ja, för putten så att säga. Ja. Ja, Jonas lägger fram disken. Det här är Elias för par. Ja. Mm. Så kom igen nu. Snyggt. Ja, det är bra. Sammanbiten, men två par på raken i alla fall. Ja. Det gäller ju att kunna varva ner och komma tillbaks från de, när man har gjort ett par dåliga resultat. Ja, definitivt. Det tror jag nog han... Hoppas han har gjort det. Ja. Ja, gruppen har spelat klart hål 5. Och det är bara Anders som... drog på sig en birdie. Han drog på sig en birdie. Han gjorde det, men det gör man väl gärna i den här sporten. 12 under, precis som Jonas. Nu är det spännande där i alla fall. Tight. Det är en riktig fight. Ja.
Hål 6, 107 meter par 3. Och här vimlar det av OB. OB åt alla håll. Här det. Mm. Och det har varit rätt tajt här också i början där. Ja, fel av mig. Här är det inte så tajt, men vi, det är lite blint. Man ser ju inte korgen tänkte, från 10 liksom. Oj. Men ja, det är ju ingen, det gör den ju jättebra. Ingen dålig insats där inte. Nej, suveränt. Jag tror ni som tittar på det förstår att jag var inte så bra på orientering. Ska jag väl säga, för att Anders skickade disken definitivt dit där korgen var. Och jag hade en annan uppfattning om. Men jag ser också suveränt bra ut. Ja. Ja. Yes. 3, 3,5. Jonas, fast det är klart det skulle vara konstigt om man gick vilse på en discgolfbana. Ja. En fairway menar jag. Jonas går ju över vänster här. Ja. Och hamnar lite tråkigt. Ja. Ja, det såg ju inte ut som disken liksom törna upp ordentligt där. Nej. Så Elias som har... Ser man tillbaka på rätt spår? Där ser ju rätt så bra ut. Vad fint det ser ut. Kom igen då. Hade ju suttit mumma med ett ace där. Ja. Det kan man säga, va? Vilken boost också för självförtroendet. Ja. Mm. Ja, exakt. Här har vi Jonas. Du har rätt. Han hamnar off. Men... Oh. Alltså, det kan man ju göra också. Oh. Den mannen, han, jag tycker att han visar jättefin känsla. Ja. Med sina inspel och forehands i det mesta. Ja, och även i sina puttar, även om de ser märkligt ut ibland. Ja. Undrar, hur är det med... Nej, ingenting. Jag tänkte med löv och träd och... Ja. Ja, det var bra. Det var en birdie på Elias. Yes. Snyggt. Vi ser Anders här då i busken. Hej, ribba ut. Ja, undrar om man störs av någonting där. Hur som helst, nu bara för spelarna att hålla ut. Ja, Linus. Också han på birdie. Yes. Det är Linus och Elias som Anders och Jonas lika. Fortsatt lika. Ja. Ja. Då har vi kommit fram till hål 7. Ja. 201 meter par 4. Och här har vi åter OB-linjer åt på alla håll. I princip. Ja, inte lång i alla fall. Inte lång, men... Inte lång. Den svänger ju höger. Ja. Det borta vid främre ti, tror jag. Linus börjar i alla fall. Ja. Det ska bli intressant att se. Ja. Där är vi åskådare. De är inne på fairway. Ja, det kanske man kan vara också då. Jag tror att han landar rätt så ungefär där han vill där, Linus. Disken. Ja. Mm. Jag fattar. Jag ska se Elias här då. Nej. Jag såg lite missnöjd ut. Jag tror att han ville att disken skulle törna över mer faktiskt. Ja. Och då hade det ju varit Mums Filibaba. Ja, yeah. Om man ska citera Max. Ja. Anders. Oh, nej, det han såg lite besviken. Den... Känns som det är lite halt kanske framme på 10 eller någonting. Var någonting där. Mm. Man tittar ju ner. Ja. Precis efter utkastet. Jonas. Andas in handen. Värmer handen.
Där ska vi se. Lite lågt, men det kanske är bra. Ja. Ja, ligger i alla fall mitt på fairway där och ser ut att ha hyfsat öppet, va? Det känns man hyggligt rakt fram till korg där egentligen. Mm. Lite pepp, grabbarna från Västervik emellan. Är det rätt? Ja. Ska se, det här är Anders andra kast. Ser ut att gå ganska mycket vänster, va? Ja, det gör det. Och jag tror inte han är så där jättenöjd med det där egentligen. Inte ut att vara supernöjd. Jonas, andra. Oh, smet förbi trädet den här gången. Ja. Men båda gott. Här tror jag han är. Jonas är nog mer nöjd. Ja, bra. Kan det vara en 8-9 kanske? Svårt att se där bakom trädet. Men vi har sett honom pressa i putta från det avståndet. Så att, det har vi definitivt gjort. Linus. Kom igen. Oj, oj, oj. Ja. Ja. Ja, det finns nästan inte så mycket mer att tillägga. Han radar ju upp så superfina inspel, superfina kast. Så att, ja, bra. Ja, det är Elias här. Lite lågt tycker jag. Ja, oj. Vill ju inte riktigt klaffa för honom. Nej, det var hans andra. Oj, ja. Han får strädla ut ordentligt. Kom igen då. Fram disken bra. Ja då. Ja. 6-7 meter kanske på sin höjd. Det här är Anders tredje. Yes. Mm. Där är han ju klart inom puttavstånd. Jaha. Ska vi se, här har vi ska se Jonas. Ja, det här kan han mycket väl sätta. Ja, det. Alltså för en liten millisekund såg det ut som att den kickade ut. Ja. Snyggt. Det är Döende lövets grundare det där. Ja. Fast han visste inte då att det hette Döende lövet den där putt-tekniken. Nej. Nej. Snyggt. Mycket bra putt från Elias Landfors. Ja. Ja då, nu får med sig par här också. Det är bra. Ja. Ser lite sammanbiten ut, men jag tycker ändå att han ska vara hyfsat nöjd med comebacken efter hål 2 och 3 där. Ja. Det tycker jag också. Mm. Anders. Par. Och Linus. Ja, en abonnemangsbördig. Ja, precis. Det känns nästan som det. Men en bördig på Linus, ja. Nu ser vi ju här Jonas och Linus. Men Jonas bördig innebär ju att nu han är ett kast före Anders. Ja. Ja, och vi kommer fram till det näst sista hålet här nu då. Mm. Hål 8, 86 meter, par 3. Och det här är ju tajt. Vi har en riktigt tajta början med tråkig ruff på båda sidorna. Ja. Ja, det här ska vara, jag tänker säga att det ska vara birdie, men du ser ju själv en bit fram där hur smalt det är. Grenar som sticker ur tak över fairway. Hur upplevde du det på plats? Det är jättetajt. Och alltså, nej, den här är besvärlig. Mm. Det är en birdie om man sätter första gapet, skulle jag säga. Man, den ska sitta också. Ja, det är trädet. Ingenting som man behöver sikta in sig på. Men det var Jonas. Ja, då är det ju. Okay. Tyvärr så kickar ju den, alltså Jonas disk, mera brutalt till vänster, tyckte jag. Ja, och vänstersidan skulle jag säga är snäppet värre än högersidan. Mm. Anders däremot hittar rätt. Ja, det kan vi säga. Åh, vad fint.
Alltså det är ju, det häftiga i det här är att, vad heter det, den lilla lilla kampen om tredje platsen. Ja. Går lite fram och tillbaka. Vi gör det verkligen. Ska se Elias där. Åh, vad snyggt. Ja, den är snygg den där med. Får han längden? Ja då. Hamnar väl en 5-6 meter till vänster om korg. Mm. Mm. Här har vi... När man hamnar här som Jonas hamnar nu. Alltså här är ju risken stor att man åker på en bogey för att... Jag ska säga Djungel George. Det här är verkligen Djungel George. Nej, du. Jo då. Ja. Får lite en froller, eller vad kallas ja. Det? Ja. Tillbaka ut på ferry. Och det ska jag ju vara nöjd med. För den såg ut att kunna hamna duktigt in till höger där. Ja. Okej. Här har vi Linus. Andra kast. Mm. Den disken hamnar ju betydligt bättre i alla fall. Ja, verkligen. Ja, den är så nära så att det är ju... Ja, sjukt. Ja. Ja. Han taksurfar. Ja. Oj, han går ju för koj. Helt rätt. Ja, ja. Lite långt tyvärr. Men ändå ett bra försök från Jonas. Yes. Mm-hmm. Här har vi Linus för par. Mm. Han är en egen liten bubbla. Ja. Resultatmässigt. Och jag kan ju tänka mig att den enda han tävlar emot är sig själv. Och då gör man sådär. Ja. Resultatinriktad. Viktigt. Bra. Ja. Elias. Det är för birdien. Det är för birdien. Kom igen. Ja, snyggt Elias. Ja. Ja. En bogey på Jonas. Okej. Okay. Anders gör det bra. Ska vi se det. Yes. Kommer ju kasta om lite saker i resultatlistan. Ja, det gör det. Det gör det ju. Och vips så var Anders före Jonas med ett kast. Ja. Bara på ett hål sådär. Ja. Ja, och oj, Linus nu ner på 27 under. Ja. Sista hålet då här på frontnian. Par 4, 195 meter. Och här är det inte några OB, men lite hazards. Ja, hela högersidan. Och så en liten nöd framme. Precis. Mm. Det blippar till där uppe. Ja. Ja. Ni får gärna gilla oss och... Prenumerera. Eller? Ja, precis. Ja. Och det här var Anders som började. Ja. Det var ju suveränt bra. Ja. Ska vi se Elias här. Och som jag sa på tredje rundan där så att jag är lite osäker på om en del spelare spelar här sedan med flit. Det känns ju dumt. Jag håller med, men att man på något sätt räknar att man får en bättre linje för när man gör det. Jo, men du får ju inget bättre resultat så varför ska man ut på hazarden egentligen? Nej. Alltså det är väl vad jag tycker. Ja. Man kan förstå tankesättet. Mm. Men då är det nästan så att birdien, den är ju ute ur spel. Jo. Så de som gör det, det är väl inte direkt smart i mina ögon. Men det är väl vad jag tycker. Linus. Oh. Ja. Oh, var det för att han missade? Ja, du är rätt så förvånad. Oh. Ja. Menar han? Nej. Är likt? Nej. Jaha. Träd? Jag vet inte. Ja, det är det. Ja, men man blir lite förvånad ibland när de ja. Gör de där.
Alltså, vi har ju sett Linus, vad heter det, när han har fallerat, hur han räddar upp situationer som man undrar vart den disken hamnade. Jag håller med Linus där, ingen aning. Fast det var mer. Okej. Jonas. Okej. Oj. Den landade här sen. Ja, det måste den ha gjort, va? Ja, vi fick en röd flagga på den. Okej, i alla fall. Ja, du såg det. Mm. Här har Linus igen. Ja. Här är vannsugen, tror jag. Ja. Nej, men det kan man säga. Det var hans tredje, va? Yes. Okej. Vilket kast. Ja, det är... Man blir ju mållös. Ska man... Ja. Här känns det som Anders gör en liten... Jag ska inte säga chansning, men han vet väl vad han gör. Klart han vet vad han gör. Eller det är klart, jag tror att det är klart att han vet vad han gör. Men där åkte han ju på en. Men varför inte chansa egentligen? Nej, det är klart, klart han ska göra det. Det är ändå... Det är fin kamp mellan Anders och Jonas. Ja. Och kan han då nypa ett ytterligare ett kast, så varför inte? Nej, definitivt. Fint ut från Elias, eller? Jo, ja. Han ser inte jättenöjd ut. Det kan ha varit så att den rullade ut. Mm. Kort. Jonas, ja. Mm. Ja, det är inte alltid en fördel att vara hemmaspelare faktiskt. Nej. För då förutsätter ju alla att de ska kunna det här. Men å andra sidan, Anders och Jonas har visat att de är ju på en sån nivå så att de håller ihop sitt spel och så vidare egentligen. Ja. Han var kort, va? Anders disk. Kom igen. Oh, ja. Nej. Ja, synd. Ja, oh, Elias disk, den smet. Ja, den fram och förbi. Och in där, ja. Mm. Snyggt. Kliar sig på knät med OB, eller här sa pinnen där, kanske. Skönt. Kom igen. Åh! Oh! Igen? Ja. För här var inte första gången, det var tredje, fjärde. Ja, siktet är lite högt idag. Ja. Ja. Det här var inte en bra hål för någon av spelarna riktigt. Nej. Linus, han ser ut att fundera saker och ting. Ja. Ja, Anders Svärd, bogey. Jonas, en triple bogey. Ja. Ja. Du, nu är ju då Anders tre före inför backnian. Elias, totalskåren, par. Och Linus, 27 under. Ja, vi ser fram emot back. Ni är här på runda 5. Mitt namn är Anders Olofsson. Mitt namn är Carl-Johan Sandberg. Och vi hörs då. Det gör vi. Hej, hej. Hej då.